Glöm inte lämna... Hallå? Glöm inte lämna en fet tumme upp nu, gott folk. Nu glömde jag säga detta igen. Jag fattar inte varför jag glömmer säga detta. Nu får jag klippa in detta i början. Jaha, får du göra? Ja. Glöm inte lämna en fet tumme upp. Vi satsar på 3000 tummar på detta avsnittet. Jajamän. Ja, det gör vi. Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag, gott folk, så står vi i spån där jag har gjort lite saker. Gjort lite saker. Ja, det hade du faktiskt. Ja, det hade jag faktiskt gjort. Jag har satt ut ett stort köttberg av dirt här. Japp, ett köttberg av dirt. Ja. Var vi i den? Är absolut ingenting numera. Nej! För att för jag delade nämligen upp de tre villager, eller de sex. Oj. Nu börjar det regna, va? Ja. My god. Kan jag ta bort köttberget då? Blev det det borde vi kunna göra. Nej, blev inte natt. Det blev bara väldigt mörkt. Det blir det när det regnar. Jag har nämligen gjort en gång här och så... Oj. Ja. Nice. Va? Vad sa du? Jag har gjort en gång här. Och sen gjorde jag en vattengång bort till dem så att jag drog bort dem med vatten. Nu är det natt, tror jag. Jajamän. Ja, det var det tidigare. Nu ser jag mitt eget dirtback här. Nice. Ja, gör inget. Nej, det är sånt som händer. Nu blir så. Vi av med... Nu blir vi av med det. Som tur är. Så drog jag dem i en vattengång bort dit. Precis som jag gjorde med den här zombien här. Mm. Det var extremt smidigt, kan jag säga det. Jag döpte alla. Och du har sparat några stycken. Sparat några vad då? Villagers. Nej, men de ska ju vara på den här sidan. Jaha! Ja, det var det den här... Jaha! Så vi har en... Jaha! Vi har en zombie här inne. Han heter... Ja. Han heter... Bra. Så att ja, vi ska ha tre stycken här och tre stycken där. Inte för att man behöver mer än tre, men det blir nästan dubbelt så effektiv farm då om man har flera på båda sidorna. Jajamän. Sen kan man faktiskt bara höja upp den här farmen typ 11 block och sen kan man göra exakt likadant ovanför. Men, det kan man faktiskt. Men, och så 11 till. Och så 11 och så till. Och så 11 till. Och 11 till. Så det är väldigt många villager, eller många iron golems där till slut. Som ni ser så funkar det här med tre stycken villagers bara i och med att det redan har kommit en, två... Ja, det är två stycken än så länge. Du, en intressant sak är ju att det är i farmen hemma i huset där borta, eller i berget, så är det fem iron golems nu. Är det fem? I farmen. Ja. Så det är lite roligt. Så du kan alltså spåna fem åt gången? Nej. Det kan bara spåna en åt gången. Tyvärr. Men. Nej. Jo, men. Men. Du spånar två åt gången på Skyblock. Ja, men det är för att det är två farmar. Eller det är för att det är två stycken höga med villagers. Så att. I och med att det ska stå tre villagers där. Och alla tre blir rädda. Så spånar en Iron Golem. Och i och med att det står tre stycken där. Och alla sex ser zombien samtidigt, så potentiellt sett så kan det samtidigt spåna två stycken åt gången. Förstår du vad jag menar? Att den här högen med villager spånar en som... Så det här, du menar att det här är en egen liten by här? Exakt. Så man hade egentligen kunnat ha fyra sådana här pluttar runt om? Ja, det hade man, och jag tänkte på det också. Men om man har det så kommer ju de golem... Det blir kanske jobbigt med golemen. Ja. Ja. Men tre? Det kan man om man låser av ena sidan. Eller ja. Jag tycker det i alla fall. Jag vet inte, det kanske inte alls funkar. Nej. Men vi kan börja med två som så här, för eftersom det är i spån så kommer den spån är ju är alltid loadad, gott folk. Så att det som händer i spån, det stannar i spån. Nej, men det som händer i spån, det händer här hela tiden. Så om vi har en iron farm här så kommer den hela tiden producera iron. Vi behöver liksom inte vara här för att den ska vara igång. Och det är därför vi har pratat om att ha en sugarcane farm här också. Mm, en smälte. Automatisk. Exakt, en sån som tillverkar XP åt oss. Ja. Så där, ja, du gör precis det jag tänkte att du skulle göra. Ja. Och då behöver vi ha ett steg upp, va? No. För Nej. Att vi behöver dra vidare med vatten. Ja. Så att vi behöver ha dem ett steg. Men du kan sätta som pressure plate och grejer emellan. Om du vill. Ja, fast vet du vad jag kom på? Alla mina saker som jag hade med mig är kvar i spån. Goddammit! Eller jag menar kvar hemma.
alla de här sakerna har tillverkat. För grejen är den att det ska ju stå en workstation här. Ja, vi kanske måste sätta ut det först nu. Ja. Det var det jag vi skulle göra, men nu kommer jag på att jag hade glömt allting i hemma. Så att gott folk, jag tror vi får ta en liten paus här och så ska jag stänga in dig så ingen kommer att döda dig. Vi tar en liten paus här så ska jag sticka tillbaka till hemmet, hämta mina saker, komma tillbaka hit och börja sätta ut grejerna så att det står exakt så som du gör där. Så återkommer vi alldeles strax. Så där som gott folk, då är jag tillbaka igen. Jag har varit och hämtat en sån här kylkerbox full med mina prylar som jag hade här när jag pillade här lite off-cam igår. Nu är det väldigt många som vill att vi ska köra, spela in allting vi gör off-cam. Och vi har sagt det förut och jag säger det igen. Om vi skulle spela in allting som händer off-cam så skulle det innebära att igår så spelade jag i 6 eller 7 timmar off-cam på servern. Och i förrgår så spelade jag också 6 eller 7 timmar. 12 timmar inspelat material där jag inte säger ett enda ord eftersom jag sitter utan mikrofon. Det är inte så roligt att kolla på gott folk. Och då tänker ni så här, ja men du sitter ju och pratar hela tiden. Fast tro mig, när jag sitter själv hemma och Karo sitter i soffan, då sitter inte jag och pratar med mig själv. När jag spelar in ett avsnitt, då sitter jag och pratar för att då är det någonting som händer och kan jag berätta vad jag gör, etc, etc. Men när jag sitter hemma själv och spelar off-cam, då säger inte jag ett ord. Mer än, ifall jag ramlar och dör typ. Jättekonstigt om du satt och pratade med dig själv. Ja. Det utan att göra en video. Men det är många som inte riktigt fattar det konceptet att man sitter inte och pratar med sig själv när man sitter och spelar in off-cam. Sen är det också som massvis med folk som har undrat om inte jag kan streama när jag spelar off-cam. Och det är samma sak där när jag spelar off-cam så är det ju oftast för att man inte orkar att sitta och prata hela tiden, för att det har man ju gjort 7 timmar under dagen eller 8 timmar under dagen när jag och Sofie spelat in. Då vill man bara sitta och chilla. Då vill man bara sitta och chilla. Och jag har faktiskt tänkt på det under helgen om jag ska börja streama det. Gott folk, jag kan göra detta. Jag kan streama när jag gör vissa saker på Minecraft i Minecraft off-cam, men då kommer jag streama det utan mikrofon och då kommer jag streama det utan kamera. Då kommer jag streama det precis så som jag spelar spelet. Ljudet från spelet, förmodligen lite musik i bakgrunden som jag sitter och lyssnar på. Men jag kommer inte ha någon mikrofon så jag kommer inte sitta och prata. Och jag kommer inte ha någon kamera utan jag kommer bara streama spelet så som jag spelar. Och jag skulle kunna tänka mig att kunna göra det. Eller jag skulle kunna göra det ifall ni är sögna på att se det någon gång. Och i sådana fall så kommer jag göra det på en helt annan kanal. En gång i tiden så gjorde jag Softies en kanal. Som vi använde i typ en månad när vi var aktiva i Ark på engelska. Sen la vi ner den kanalen. Adressen finns fortfarande och kanalen finns där med gamla avsnitt och sådana saker. Så jag skulle kunna ta upp den kanalen och lägga mina sådana streams där. Men ni får skriva en kommentar. Är ni sögna på det och ser det så får ni jättegärna skriva en kommentar. Det hade varit värt att veta. Det som Softies gör nu är det uppsamlaren till den här järnfarmen. Och lite längre ner än på skyblocken. Ja, den på skyblocken är lite högre upp där. Den är lite väl nära. Ja, den är lite otrevligt nära faktiskt. Ja. Där de kommer rabbla ner i vatten och så kommer de glida ner i mitten här och där de kommer åka genom lava. Mer eller mindre stå i lava i huvudhöjd typ. Ta en massa skada och deras dropp kommer rabbla ner i hoppers. För det är tomt under lavan. Exakt, så lavan kommer bara vara i huvudhöjd och sen kommer det som droppar från och ramlar ner på hopper, så att det är inte så att vi kommer bli av med de sakerna utan de kommer plockas upp där. Nu ska vi se så att jag gör detta korrekt. Då har vi alltså... Det blir natt, säger jag. Det är faktiskt sant, det blir natt. Där har vi en sån rackare. Innan du spånar tokigheter. Vi kanske borde sova. Det... Kompost och ett block. Tycker jag ju. Det tycker du faktiskt. Ja. Ja. Just det, vi hade ju kompost. Sån här. Bikon. Ett block. Vad sa du? Vad fort det gick med bikon här. Jag hade glömt att vi hade det. Du, det har vi faktiskt. Ja. Ett par av de timmarna som jag var off-cam igår hade jag inte ens velat streama för då stod jag off-cam i guldfarmen. Precis. Och samlade guldblock, ska vi sova? Sa du att du stod off-cam i guldfarmen? Ja, men det gjorde jag ju. Ja, jag var ju online fast jag var off-cam. Så det stämmer ju, eller? Ja, det är ju inte fel. Du menar AFK. Jag menar AFK.
Ja. Men det är ju inte fel, för det var off-cam. Nej. Ja, jo. Mm. Sen har vi den, och sen har vi den. Okej. Då har vi en sån rackare där. Hopp. Och sen har vi en sån rackare där. Vad har vi framför på den här rackaren då? Det vet man inte. Det vet inte jag. Nej. Kanske inte syns. Hopp. Nej, jag visste det. Jag visste att det skulle fejla och ramla ner. Vetan. Vad sa du? Vetan. Vetan, ja. Ja. Vetans pek. Ah! Vi har en slab och sen har vi en trapdoor. Har vi så vi kan sätta hoppers här? Det... Hur många hoppers behöver vi? Mm, ja, gäng. En gäng. en gäng. Mm. Typ. Och så sätter vi skylten. Goddammit! Där sätter vi skylt lava där. Yes. Nu pratar jag faktiskt med mig själv fast jag inte spelar in. Ja, det är ju... Alltså, det är ju inte så att man... man inte får. Nej! För det får man. Det är bara så att man sällan gör det. Ja, för det hade varit märkligt bara. Men jag är märklig ibland. Ja, det är det faktiskt. Oh, det är det faktiskt. Så lägger vi en där. Frågan är om vi ska sätta en... carpet på bakwood. Ja, men kör på det. Vi testar. Ah, vad här? Jaha, jag flyger. Fan. Vad rädd jag blir det där. Luft. Fick du lavan? Jag har lavan här hos dig. Hos mig. Det har du, ja. Ja. Ja, då fick jag den inte. Nej, vill du ha lavan? Ja, så. Jag slänger ner den. Du, där är en village zombie. Dead. De kommer ner till dig nu. De ligger där på backen. Sweet. Very gig. På bucket. På bucket. Vart se. Är jag någonstans? Vatten ska vara i den där rackaren. Hur du kom dit? Ja, det var ett jättestort hål. Det var där. Bra fråga. Okay. Så, och sen ska vi sätta en wazer. Nej. Så. Jag behöver vatten. Det löser jag, Lars-Olof. Hur många vill du ha? En. En vatten. Här. Varannan tänkte jag köra. Här. Har du trä? Ja. I need zines. Behöver jag något mer trä här uppe? Det tror jag faktiskt inte att jag behöver. Jo, vi behöver det till fences och sånt skit sen. Men just nu så är jag nog ganska så sett. Här har du. Wee. Åh, jäklar! Vad vilken fart det fick! What? Ja. Men du, fick du, nu sätter du dem fel. Vi tar lite paus. Vi ska ta lite paus här, gott folk, så kan få softa styra om detta. De vattenhissarna ska vara åt det hållet och det hållet. jag tror att vi tar en vet du vad, vi borde ta en paus. Jag har ändå en massa skit att göra här, så att jag kan ju fortsätta. Du kan få logga in. Vill du att vi ska ta en paus så kan vi göra det, men annars kan du få bara logga in. Det tar en stund att riva allt det här igen. Heist funkar inte på kobbel. Nej, men du kan göra det. Jag behöver ändå fixa med villagen här uppe, vet du. Mm-hmm. Jajamän, jag har ju faktiskt en liten stund här uppe att pilla på. Det är synd att inte haste funkar på kabel. Det kan vara i och för sig vara ganska bra ibland också. Ja, men ibland så... Hade det varit nice så... Ja, är jag ledsen att du... Jag beklagar att du inte... Gjorde rätt. Att du inte gjorde rätt från början. Exakt. Ja. Yep. Så där. Här hade vi faktiskt ice. Ice, ice, baby. Det vi ska göra nu är att jag ska... Det vi ska göra är att jag ska se till att... Hopp. Det ska vi göra, ja. Jajamän. Yep. Är att... Jag ska ta och dra ner villagerna. Här. I våran lilla... vattenchosan här, så att de ställer sig här i. Undrar om de kan komma upp här. Det kan de ju inte. Det hade varit hela... Ja, jo. Men här kan de inte hoppa upp, va? Nej, det kan de inte. Bra. Så. Det som dock kan hända är ifall det blir natt. Och det kommer det bli. Och de sover. Då kommer de hoppa upp och ställa sig på närmaste block här i närheten. Ja, du får inte göra det där på natten. Nej.
Nej. Nej. Just det. Morgonen kanske. Det börjar bli natt snart. Nej, det är senigt. Ja. Alltså, det är senigt. Ja. Ja, det är det. Tammetusan. Jag klockan är senigt. Jag vet inte om gott folk vet vad senigt är. Förklara. Senigt är ju alltså när klockan är 12, när solen står där uppe. Ja, när solen står mitt på himlen. Mitt på himlen, rätt upp där. Woop, woop, woop. Nu står den till och med uppe i beamen där, ser du det? Ja. Ja, gör det faktiskt. Ja, det är lite coolt. Ja. Det är ju... In the beamen. In the beam. Kan man ju låtsas att det är solen som skjuter en stråle ner i beaconen. Ja. Det kan man låtsas. Ja. Ja, det kan man också göra. Japp. Mm. Så... Så vet jag ju inte vad jag har gjort. Vad konstigt det blev nu. Why though? För att... Ja. Ja. Sådär. Där. Det här är lite mäckigt med de här villagerna. För att de har ju ett eget liv, va? Så det har de. Det är ju inte alltid att de vill... Fast vet, du vill. Nej, vet du vad jag ska göra? Jag ska göra detta på natten faktiskt. För att detta är lättast att göra på natten. För att de ska springa till sängen, tänker du? Jajamän. Oh, exakt så. Du vet ju det här spelet, du. Eller så gittar de bara. Ja, det är det de inte gör ifall man hugger bort dem. Det hade varit riktigt irriterande faktiskt. Det hade varit sjukt roligt också. Ja, faktiskt. Lite ska kanske. Så jag tar bort alla block de kan... Jättemycket jord och grejer här. Ja, det är jag som håller på. Ja. Sorry about that. Kan ni se fasen på det? För att om de sover här nu när det blir natt så vill jag inte att de ska... Så vill jag inte att de ska spåna på ett block. Bredvid. Nej. Typ de här blocken. De måste vi ta bort. Så. Men alltså, ta bort det som är under sängarna bara. Jag har gjort det. Det hade jag inte gjort. Det är ju det som är det viktiga. Jajamän. Jajamän. Då får vi nog sänka ner. Ja, vi måste inte sänka ner, men vi kan sänka ner alltihopa så vi ser bättre här sen. Ser du dåligt? Jag ser lite dåligt. Ja, det gör faktiskt jag, men det är därför jag har glasögon. Aldrig på mig dock, men jag har glasögon. Ja, det är ju alltid något. Det är lite dumt faktiskt. Tar vi med oss två stycken sängar här, så sätter vi... Jag lurar på om jag skulle kunna sätta dem här, jag tror faktiskt. Min pickaxe säger, sluta använd mig. Jag avlider snart. Säger alltså? Den. Ja, visst. Jag har ju en extra pickaxe som du kan få låna om du... Jag har ju inte varit och lagat den sen... Sen sist gång. Så! Jag hoppas att det räcker nu, gott folk. Vad sa du? Hoppas att det verkar? Jag hoppas att det räcker nu, gott folk. Så. Jaha. Så kommer jag ni hoppa... Jag vet inte riktigt vad du pysslar med. Alltså jag försöker att jag vill att de ska dra sig hit och gå och lägga sig i sängen här så fort det är natt. De får inte sova i de här sängarna. De ska ju gå hit. Mm, ta bort de andra då. Så. Amen. De är borta nu. Nu vill jag ju att ni ska följa med mig här. Kom nu. På en resa. Ja, kom här. Genom tid och rum. Det sjuka är att de håller på att öppna dörren. Det är det de känner är intressant. Bara, den här dörren. Det här. De här villagerna har inte ett liv. De har precis mörkt den. De måste ju kolla så att den faktiskt funkar riktigt bra. Ja. Har du några enderpearls som jag skulle kunna... Till övers tänker du. Jaha, ja, det skulle vara en stack där. Jag skulle behöva ha en liten stack faktiskt. Ja, en liten stack kan du få. Mm. Kan jag få en liten stack? Var det något du ville ha med eller? Jag kommer inte ihåg längre. Nej. Jo, vatten. Så, ja men du... Ja, här. Ta bort det. Här. Ja. Ice, baby. Du. Nu ska vi se ifall de blir sögna på att springa. För nu är det snart... Där. Nu går det neråt där, det blir perfa. Oh.
Perforunis. Sen vill man ju inte att zombiesarna ska kunna komma hit på något sätt heller. Jo, järn behövde jag förresten nu när jag tänker efter. Ja, det är ju därför vi gör den här farmen va? Ja, men till hopprarna som samlar upp. Ja, men jag tror att vi kanske har lite järn där, jag vet inte. I en av lådorna där. Nej. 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 Så. Nu ska vi se ifall de här blir sugna på att det... Verkar det bli mörkt här, ja. Jajamän. Det hade varit superbra ifall de kunde bli... Jag trodde jag hade byggt en fel igen. Det trodde jag. Oj, oj, det är en som har sprungit ner och lagt sig i sängen. Här kommer den andra. Sprungit ner. Spring, spring. Jag trycker till dig. Så, ner i sängen. Ja, tryck till. Så. Då behöver vi bara den tredje. Följ med nu. Följ med dina kompisar. Jag tar bort den. Jag tar bort den här så att du slutar bli intresserad av den här, tror jag. Så. Kom. Kom, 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 kom. Kom här nu. Kom här nu. Fan, han är lite dum i huvudet, vet du. Ja, så är han då. Han är lite tätt. Tätting. Tätting, ja. Gå. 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 Alltså, du. Ska jag behöva stänga in? Oj. Ska jag behöva stänga in han en efter? Nej. Ett steg i taget. Så. Gå nu då. Jag har ju satt en säng åt dig där uppe för att du ska bli sögen. Så. Så, upp. Tryck. Jag trycker till dig. Gå. Så. Undrar om man kan sätta vatten här så att han hoppar upp. Ha! Nej, nej. Ja. Så ja. Bestäm dig. Var det bra eller inte? Det här blev skitbra, Lars-Olof. Så, nu vill vi att de ska sova där. Jag vill att du ska ner i hålet. Ner i hålet. Där, ja, Lars-Olof. Perfekt! Det är nästan som man skulle kunna tro att jag gör detta for a living. Akta nu, du kommer som med det här. Han, ja, det gör du. Ja. Ja, men. Han fick spö. Han fick spö. Ja, det är ju ett litet gang här nere som tar hand om det. The gang. Mm, ja, det är vad jag kallar dem för faktiskt. Gänget. Gänget och jag. Ja. Kan det finnas järn i löddra här, eller? Eventuellt. Nu kan de inte ställa sig på något annat block än det här vattenblocket i mitten här. Och det är precis så vi vill ha det. Det gjorde du faktiskt inte. Nej, då... Det fanns fem järn. Då har vi ett problem, gott folk. Vart har du gjort av alla järnblock då? De sitter i den andra beaconen. Jag skulle kunna sticka och byta. Jag skulle kunna sticka och byta ut dem. Vet du vad vi kan göra först? Vi kan sova här. Ja, jag tänkte att jag kunde mosa här på de här rackarna lite. Ja, men kan vi inte bara sova först så slipper vi... Mjuka upp dem så att det kan komma nya. Ja, svar ja. Behöver jag 40 järn? 40 järnisar. Ja. Jag har ju iron block. Jag skulle kunna byta ut. Har du järnblock? Jag har järnblock fast inte här. De är ju borta i på den andra beaconen som är i Nether. I Nether, ja. Ja, så jag tänkte att jag kan sticka dit och hämta dem och så byta ut dem mot guldblock. Så kan du få det järnet du behöver, men då tror jag vi får ta en paus. Ja. Åh, jäklar, vad rädd jag blev. Jag trodde det var... Vi ska göra så här nu också. Grejen är den att jag har ju byggt in den här zomberten här. Ja. För att de iron-golvensarna som har spånat, de har ju velat slå ihjäl han. Ja, just det. Just det. Så därför har jag byggt in han här. Men var någon bra idé, tror jag. Ja. Så nu kan vi ta och bygga ut han igen, eftersom... Ramla inte ner här nu, för det blir lite farligt här alldeles strax. Okej, vänta då. Kan jag bara med farligt det... så menar jag lava. Mr. Lava boy. För att jag tänker att då, om det nu ramlar ner här så kan de lika gärna dödens död på en gång. Ja. This is very true, very true. Dödens död. Japp. Så. Weehoo! Så! Nej, vad har jag satt där? Varför har jag satt ett stenblock där? Har du missat något? Jag vet inte varför jag satt ett stenblock där faktiskt. Nej. Gör inget. Man får sätta ut random sten bara man plockar undan efter sig. Jajamän. Ha! Det är långt. Ja, det lät så.
Rätt lugnt. Så, då borde det här snart vara fullt fungerande. Vi behöver upp lite gågrejer där också. Men gott folk, vi återkommer om en liten stund, så ska jag sticka och hämta lite järnblock till Softie så att han kan få göra sina hoppers. Och sen ska vi polera lite här, ta bort lite dirt, sätta ut lite av de här fences, sätta ut vatten så att de kan spåna upp på den där och ramla ner och dö. Ja, vi ska fixa till lite, men vi återkommer om en liten stund. Jajamän. Jajamän, gott folk. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt så här. Jajamän! Då är vi tillbaka igen. Ja, det funkar i alla fall uppenbarligen. Ja, det gör det ju verkligen. Nu, för de ramlar ner till dig. Och än så länge har ingen ramlat på kanten, så det är ganska nice. Ja, det... Ja, nej, jag gjorde den ett steg större. Ut. Ja. Jep. Very GG. Det borde vara chill. Nu ska vi se här. Nu är det egentligen bara... Nu är den klar. Nu ska vi bara plocka bort all skit som vi har satt upp. Och det är exakt. Och snygga till lite och städa. Skit, gott folk! Mycket skit. Här har vi Wandering Trader. Jag vet inte... Ja, han hade ju inget roligt. Nej, han hade en sipickel hade han dock. Det är kul. Alltid gött med en sipickel. Ja. Det är nog ingenting jag faktiskt skulle vilja prova att äta. Inte? Nej. Jag skulle kunna tänka att testa det faktiskt. Det. Det är ju en sjögurka. Nej, det är sjögurka typ en av de vanligaste sakerna man kan äta i Kina. Ja, alltså jag vet ju vad det är för någonting. Ja. Det är ju inte, alla sjögurkor ser ju inte likadana ut, vill jag säga. Det är just sagt. Därför jag inte vill prova. Ja. Alla sjögurkor ser ju inte likadana ut, vill jag också säga med en gång här. Och nu, vänta, du var spåna. Vad spåna? Han spånar på kanten här. Det var ju dumt. Vart? Här uppe på gräset. Det ska han ge fan i. Jag kommer upp. Plupp. Oh. Han spånade här på gräset här. Längst här ute. Jaha. Men vi river väl ner det här som... Vi får riva ner hela skiten, va? Det här som bara hänger i luften här. Ja. Jag undrar hur deras exakt, jag måste kolla upp det, hur deras spån ser ut. För sen så ska ju vi bygga den här andra farmen som vi snackade om med. De tänker hur nära man kan göra. Ja, exakt. Så att de inte spånar på den farmen. Så nära behöver vi inte göra den. Nej, hur stor sa du att spån var? 12 gånger 12 chans. Så 12 gånger 12 chans är alltid loadat? Ja. Det är ju helt sitt. Det kommer till. Det är jättestort där. Fan, jag älskar att de här farmarna funkar så bra som de gör. Ja. Men jag är lite... Alltså, vissa saker funkar inte. Som till exempel. Nej, okej. Gräs sprider sig inte till exempel. Nej. Det har vi ju ingen nytta för, så spränger roll. Så frågan är ifall saker växer. Alltså, crops. Du tänker så. Ja, så tänker jag. Och för gör det inte det, då funkar inte en sån farm här. Nej. Det är väldigt enkelt att prova. Det är bara att plantera lite wheat eller och vad som helst. Och sen drar vi. Jajamän. Kommer tillbaka. Men det är sant, det är sant. Nu när du säger det så, vad testade vi det någonstans? Jag vet inte, vi har testat det någon gång. Det var i första Let's Playen. Och vi byggde en pumpafarm under våran Iron Golem farm. Så var det gott folk. Vi byggde en pumpafarm under våran Golem farm. Ja, och det växte inte. Det växte ingenting. Det kommer en till rackare. Det blev liksom ingenting. För att det växte inte i spån. Och vi stod där som två idioter och fattade inte varför det inte funkade. Men det är bara för att det var i spån då. Ja, det måste det ha varit. Men alltså, det växte ju när man är där. Men... Ja, men alltså när vi inte var där. Nej. Men för här kommer vi ju inte vara mer än att tömma lådorna. Exakt. Så att det finns ju ingen mening med att vara här. Vart har vi själva, är det här nere eller? Det är på en av sidorna. Du ser de kisterna. Ja. Det är nog rätt mycket dirt där, kan jag tänka mig. Det är faktiskt ingen dirt alls. Det är nog säkert ingen dirt där. Men du, är tanken att alla de här kisterna ska gå ner med en hopper till ytterligare en hopper så att det bara är en kista till slut, va?
Alltså ja, det kvittar väl egentligen. Jag vill ju göra ett sorteringssystem så vi kan sortera ut blommor för sig. Ja. Kasta det och sen spara järnet bara. Då har man ju helt plötsligt dubbla förvaringen om man gör det. Ja. För blommorna vill vi inte ha. Nej, för vi vill ju inte ha tre kister som man måste kolla ihjäl. Det makes no sense whatsoever. Nej. Inte när man kan ha en. Men du, vi har ändå fått 5 järn. Plus 8 järn, plus 6 järn under den. Här kommer det lite till. Ja, sen har jag plockat upp några också. Sen har du plockat upp det. Ja, lite grann, typ 10 kanske. Så under den lilla tiden som vi har varit här så har vi, haft, så har vi fått mer järn än vad vi har haft på flera avsnitt. Ja, jo, precis. Men jag vill ju hugga ner här sen så att den där hänger fritt i luften, den där uppsamlingen. Vilken uppsamling? Ja, den här, ja. Ja, ja men det... Vad vill du se när de så brinner där? Det vill man. Man vill ju se när de står och dör! Absolut. Ja. Sådär. Ja, skönt. Så gott folk! Färdig! Ja, nu kommer den till! Serien. Har vi varvat Minecraft? Ja, det har vi redan gjort en gång när vi dödade Dark. Ja, det har vi faktiskt gjort ett par gånger. Så gott folk, då har vi en järnfarm. Fullt fungerande järnfarm. Jag är supernöjd för att det här har vi väntat typ 50 avsnitt med att göra. Jag fattar inte det. Jag fattar inte varför vi har... Jo, jag vet varför vi väntat ett tag med järnfarmen. Det är för att under alla updates så har järnfarmen slutat att fungera på flera... Alltså jag kan tänka mig att den här kommer sluta funka om någon update också. Ja, men då har vi förhoppningsvis så mycket järn så att vi inte behöver ha mer. Ja, förhoppningsvis så har du väl bara... För det som har slutat funka med de andra updatesarna har kommit, det är ju det sättet de här villagerna står på och hur man kan ha dem så. Det lär nog inte vara det som de håller på med i nästa update. Det blir Nej. Inte en till villager-update. Nej, förmodligen inte. Så att... Ja, den dagen, den sorgen som sagt. Men tills dess så kommer ju den här spån stå och vara igång 24/7. Kommer jag inte upp där ändå? Och så att typ. Hallå? Kan jag få... Det här är ju en realm, den stänger av sig. Exakt. Så den kommer ju stå... Ja, det gör den ju. Vi måste ju vara här, men jag menar så fort vi är ju... I helgen så har jag varit inne i 12, 13, 14 timmar och spelat Minecraft liksom. Ja, det är ett par timmar. Man får rätt mycket järn på den tiden. Ja. Du, det ska det spelar ju ingen roll ur sig, men det såg så mörkt ut på spånplattan där. Det gör ingenting, men det såg inte så kul ut. Men sätt ut en liten fackla på varsin sida typ. Ja. Nice och nice. Men med det gott folk så vill vi tacka för dagens avsnitt. Jajamän, tack för att ni var här. Glöm inte lämna hallå. Glöm inte att lämna en fet tumme upp nu gott folk. Nu glömde jag säga detta igen. Jag fattar inte varför jag glömmer säga detta. Nu får jag klippa in detta i början. Ja, får du göra? Ja. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi satsar ju på 3000 tummar på detta avsnittet. Jajamän. Ja, det gör vi. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera så att ni inte missar morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Mm-mm. Det gör vi. Ha det bra! Hej då!